Jaha. Ah, lyser solen vilken jävla face. Sol mitt i plåten. Vilken jävla fejl. Har du några mer? Tjena, tjena. Det här är Tobbe på DAE. Idag ska vi prata om Glock. Med mig idag så har jag Niklas Dahl, en inte helt okänd svensk skytt. Som genom tiderna har skjutit väldigt mycket Glock. Jo, väldigt mycket. Vi kan börja prata med, om dina prestationer. Vad har du åstadkommit här i livet? Ja, vad har jag inte åstadkommit? Skjutmässigt så har jag väl egentligen det jag saknar. Skjutmässigt är ett guld faktiskt. Jag har aldrig. Ja, ett guld på EM eller ett guld på VM vore nice. Men det kan man ju glömma. Jag är för gammal idag. Jag är 52 år idag. Skjutit Glock sen början av 90-talet. Jag har skjutit jag har tävlat på nationell, nordiskt, EM, VM. Jag har ett silver i 95 på Gotland. Standard. Jag har ett gäng silver på SM. Jag tog silver i år som senior på både SM, nordiskt, och vi tog silver i lag på EM i Ungern med seniorerna. Det är det jag har. Det största jag har egentligen, det är ju 95 på Gotland. På EM, silver. Den var enorm. Mm. 11 poäng från segraren. Med Glock. Med en Glock 22. Samma Glock 22 som jag vann på nordiska månader innan. Som jag vann på nordiska i Norge. Som Håkan Spur byggde om sen. Den var helt kanon. Har du kvar den idag? Nej, den finns inte kvar. Den är helt slut. Den är helt slut. Den är nog bara i bitar. Nej, den är borta. Idag. Hur många skott skjuter du per år? Per år? 20-25 tusen. Ungefär. Jag ökar mer och mer. Men det är pengar. Det är pengar. Nu lägger jag allt jag har. Fram till VM nu i Frankrike kommer jag lägga allt jag har. Mm. Det är bara träning. Mm. Men EM 95 Gotland, då tränade jag sista halvåret, så tränade jag nästan varje dag. Då tränade jag mellan 200-400 skott nästan varje dag. Varje dag 40. Mm. Så det var ladda, skjuta, sova, ladda, skjuta, sova. Ja, det är vad som krävs för att komma någon vart om man vill. Ja, ligga i topp. Oja. Det krävs varje dag. Jag tänkte att vi skulle prata om olika divisioner och Glock. För att när jag började skjuta 2013 januari, då ville jag ha en Glock. Jag ska ha en Glock, de är coola. Men jag visste inte vilken Glock jag skulle ha, vilken division jag skulle köra liksom. Och jag tänkte att jag hade bestämt mig för production. Alla verkar skjuta production. Och det är ju en billig division egentligen, om man ska uttrycka det så. För att du får inte göra någonting på pistolen. Den ska ju vara original. Du kan byta sikten. Ja, det är mer eller mindre bara det. Och då tänkte jag att jag köper en Glock 34. För den verkar vara jättebra. Men sen visade det sig att Glock 34 är ju en modell som man inte får skjuta i production. För den har för lång pipa bland annat. Mm. Så att vi har lånat lite olika modeller av Torkan på DAE. Kan väl du demonstrera den där? Här har vi en Glock 19. Vi ska säga det innan då. Alla vapen är genomgångna. Det finns ingenting i magasin. Alla vapen är tomma. Så att liksom vi har det klart från början. Vi har gått igenom allting innan. Så vi behöver inte hålla på och visa och hela tiden går igenom vapnen. Nu kommer man ju per automatik ändå göra det. Men här har vi då en Glock 19. En kort variant. Faktiskt. En liten variant. Kort pipa. Kort i greppet.
kompakt. Jag har ingen egen erfarenhet egentligen av 19 själv då, men det är bara att titta på, vi har ju en svensk mästare, Vildemo, sköt väl 19 i alla år, skjuter som en gud, händer stora som dasslock och stor i kroppen, men ändå lyckats prestera ohyggligt bra med 19 faktiskt. Den är kort i pipen, innebär att man får en sämre precision. Du får en kortare precision. Den blir ju värre på längre håll. Jag tycker inte att det är en tävlingsmodell inom IPSC egentligen, faktiskt. Sen har ju Vildemo bevisat annorlunda, men jag tycker inte det. Den är för kort. Den är för liten, för kompakt. Det är mer en tjänstepistol. Mer att bära konsilt, faktiskt. Tycker jag. Om man nu är tjej och ska börja skjuta och vill ha en Glock. Ska man välja en 17 framför en 19? Ja, där har du ju det. Lite grann. Är du en extremt liten tjej inom parentes då, jättesmå händer och ja, rekylen är ju densamma i stort sett. Det är inte mycket som skiljer rekylmässigt på 19 och 17. Ja, du har ju ändå samma yta, greppytan här är ju likadan, precis likadan. Det enda som skiljer är att den är lite kortare i längden. Du tappar lillfingret. Du får ett plus, eller de här plusmaggen som finns då, som är påbyggnad, en liten ja, utbyggnad här då. Så du får på lillfingret, för det blir inte att man får samma grepp. Men har man små händer så visst, det är väl ingen fel på de här. 17. Om vi då ska jämföra med en Glock 17. Mm. Där har du den. Glock. Den är längre i greppet. Längre i pipan. Va, det skiljer en centimeter om du drar. Det kan man ju titta. Det skiljer ganska bra. Det skiljer drygt en centimeter. Drygt en centimeter. Och även i greppet så ser man ju också. Det skiljer drygt en centimeter i greppet. Den är lite större. Den här är bra. Den här är skön. Det finns ju mycket grejer med Glock som kan förbättras. Från original då. Men ska man skjuta production där du liksom... Du plockar den ur lådan och du börjar tävla på en gång. Så här, det här är ett jättebra vapen att börja med. Glock 17 är ett jättebra vapen. Faktiskt. 17 skott går i magasinet på en Glock 17. 15 skott, det är vad du får ha i magasinet på startsignal i production. Och när du startar, startsignalen går, då får du inte ha mer än 15 skott i magasinet. Och det är bra om man har en Glock 19, för då kan du inte trycka i mera. Nej, det är ju så. Men... Det går att räkna. Det går att räkna. Det är ett oändligt räknande i den här sporten. Ja, fyll fullt och ta ut 2. Det är inte svårare än så. Eller ta ut 1 om du toppar med starten, så har du ändå 16. Nej, det lär man sig. Men ska man prata ekonomi, om man säger sig från nybörjare. Alltså jag håller i mycket kurser och utbildar mycket folk. Jag försöker, alltså allting handlar ju om pengar hela tiden. I slutändan handlar det om pengar. Vad har du för budget? Vad har du tänkt att bli? Har du tänkt att satsa jättemycket? Ja visst, vad vill du lägga pengarna? På pickan eller på tävlingarna? Det är det man måste laborera med. Den här pistolen, Glock. Den första Glock jag hade, jag vet inte hur många tusen skott jag sköt på den. Det var nog närmare 100 000 än under. Den slits egentligen aldrig ut. Det slits inte ut. Utdragare får du byta. Slagstift kan bli lite slitna. Någon fjäder här och där. Det är billigt att underhålla. För en billig peng. Kostar inte mycket att köpa reservdelar. Det finns hela tiden hemma. Det är lätt att få tag på. Den funkar. Du kan lägga jättemycket fokus på att träna. Eller pengar på att träna. Tävla. Så jag tycker den är jättebra. Nu har det ju kommit jättemånga modeller som är snarlika med Glock. Men det här är originalet. Jag trivs med det. Båda pistolerna går in i production. Glock 19, Glock 17. Mm. Just den här modellen är ju... Här har vi ju Glock 17 generation 4. Det är ju den som DAE säljer mest av. Generation 3 är det ju väldigt sällan folk som vill ha nu för tiden. Den här Glocken heter Glock 17 Gen 4 Mos. Och mosen innebär att den har en utskuren mantel med en lucka på. Och den luckan kan du ta av och så kan du sätta dit ett rödpunktssikte. Och då behöver man inte
ta bort originalsikten om man nu vill ha en röd punkt på sin Glock. Kanske skjuta i open. Men den går fortfarande in i production och standard. Trots den här luckan då. Mm, den bygger ju inget. Den bygger inte. Jag har inte sett dem riktigt hur de ser ut. Så ser de ut. Vi kan ju fortsätta med. Alltså om du. Glock är ju en jättebra pistol. En Glock 17 egentligen är en jättebra pistol att köpa som första vapen. Om du är en sån skytt som vill tävla väldigt mycket. Du vill tävla olika divisioner. Du vill köra production, du vill köra standard. Jätteenkla medel så bygger du om en 17 production pistol till en standardpistol. Egentligen inte jättemycket. Ja, du behöver inte göra så mycket egentligen. Riktmedel är inte riktigt så jättebra i början. Original, de som skickas med. Finns de som skjuter med dem, men personligen vill jag byta ut dem. Byter ut dem till något annat märke. Få mera luft i siktet. Du får mindre korn. Bättre färger på kornet. Vill du sen bygga om och göra magbrunn. Har du brunn på den här? Nej, här har jag brunn på min. Sätta på en magbrunn. Inte så svårt att sätta på magbrunn. Gör att det går mycket fortare att byta. Du får lite mer ja, mer plugg får du ju ändå. Men det går fortare att byta. Andra riktmedel. Lite mindre. Korn. Mera lysig. Och lite mer luft i siktbladet. På den här har jag bytt. Det här är en Glock 22 då. Som jag har bytt pipa på. Så jag har en annan pipa också. En matchpipa då. Inget större fel på originalpiporna, men jag har lite mer precision på matchpipa. Och det här är en 22-åra, det är en 40 original som jag byter till en instickspipa. Så jag har en 40-9 då. Så det är ju 40-ans block då, men det är 9-ans pipa. Så jag kan träna mycket 9 och sen byter jag till 40 när jag vill skjuta major då. Niklas Glock här, den går alltså in i standard. Han får ju inte skjuta production eftersom han har satt på magbrunn och gjort allt man inte ska göra i production, mer eller mindre. Ja, typ. Vad är det som krävs för att skjuta standard med en Glock då? Det finns ju vissa begränsningar. Du får ju inte köra rödpunktsikten, elektronisk optik liksom. Och den ska gå ner i en förutbestämd IPS-låda. Den lådan har jag tyvärr inte fått med mig idag. Men får pistolen plats i lådan, då är den okej att skjuta med i standard. Den ska gå ner. Som den här ser ut nu, min 40 ser ut nu, så är den exakt att den går ner. Precis. Då har jag ändå låga siktblad. Lågt. Och sen med den här brunnen då. Så det är precis, vad är 150 va? Det är väl 150-225 tror jag. Min tävlingsskjutten som jag tänker skjuta med det här året, det är en Glock 17 Moose och jag tänker köra standard. Det enda som jag har gjort på den här, att jag bytt två fjädrar invändigt för lite lättare trycka, så har jag satt på en Dawson Precision Ice magbrunn för att få in magasinen fortare. Och sen på den här så sitter Dawson Precision Cone i fram och ett battlehook bakre siktblad som då sticker ut lite från manteln, för att den här är gjord för Glock 17 egentligen. Roligt. Ja. Det ser lite roligt ut. På mosen, till skillnad från vanliga Glock 17 Gen 4, så sitter siktbladet lite längre bak för att få plats med den här luckan. Så ser den ut. Det här är en Glock 35, kaliber 40 är den här. Och det är Glocks tävlingspistol om man säger. De har ju två stycken, Glock 34 och Glock 35. Andra sikten på, justerbara, längre pipa. Glock 35 får du inte skjuta production med. Den är för lång. Så att det är standard eller open som gäller. Den är behaglig. Jag tycker om det. Jag har bara jätteproblem att lära mig att skjuta med just den här biten som skiljer. Det är nästan 1,5-2 cm som skiljer. Jag har försökt. Jag köpte en 34 faktiskt, eller försökte lära mig nu när jag börjar om igen och vill skjuta long slide i standard. Men det är svårt.
Jag får inte till det riktigt. Det är ju en optimal pistol att skjuta med. Den har längden. Den har precisionen. Den är precis... Alltså, greppet är ju... Eller stommen är ju som en 17. Det är ju en 17 stomme. Den är exakt likadan. Jag skiftar emellan hela tiden mellan 17-40, 17-40, 17-40. För att träna 9. Man har inte riktigt den ekonomin längre. Skjuta 40. Det är lite dyrt. Ska vi prata om Open? Divisionen Open med Glock. Du får ju använda vilken av de här Glockarna du vill i Open. Everything goes i Open, nästan. Det finns ju vissa begränsningar. Magasinen till exempel får inte vara längre än 170 mm. Vad finns det mer för begränsningar? Ja, nej, i Open får man ha... Det finns inte något mer. Du får modifiera din Glock precis hur du vill. Det finns någon begränsning på hur lång den får? Nej, det gör det inte heller. Jag tror inte. Nej, jag tror inte. Det är open är everything. Det är allt. Förutom magasinen då. Tycker att man ska skjuta open med en Glock? Det är många som har gjort och försökt. Faktiskt. Men ja, varför inte? Det är inget fel på det. Det går att skjuta med dem också. Alltså det som jag säger. Jag har skjutit Glock sedan 90-talet. Jag har lärt mig skjuta Glock. Jag kan inte skjuta någonting annat än Glock. Jag har lärt mig Glock speciella... avtryck. Den är lite speciell. Och det tar ett tag att lära sig det. Hitta tryckpunkten och lära sig returen. Men när du väl har gjort det, det är som vilken pistol som helst. Mm. Precis som vilken pistol som helst. Visst, och får du modifiera då i Open, du får lägga in sätta in matchpipa, ha en bättre pipa, förändra massa med trycket. Alltså det går ju att få trycket jättebra. Mm. Det finns ju tryck att köpa på eftermarknaden, alltså det finns en uppsjö av tryck att köpa för att få jättebra tryck då. Så visst, det går att skjuta open, det är inga problem, det är bara att träna mer. Visst, det är bara att träna. Ja, vi rekommenderar helt klart antingen production, köp en vanlig Glock, helt ren Glock 17, skjut production, behöver inte göra någonting, du kan köpa ammo. Förslagsvis byta sikten, det är väl det då. Originalsikterna är ju egentligen ingen höjdare. Jag har aldrig riktigt förstått varför de följer med. De kunde lika gärna levereras utan. Ja. Faktiskt. Köp en Glock, skjut med originalsikterna om du vill, köp ammo för resten av pengarna. Som ren nybörjare så räknas, det som räknas som nybörjare det är mängden. Det är, alltså hur mycket du tränar. Hur mycket du skjuter, hur mycket du tävlar. Ut och tävla, ut och hitta och få erfarenhet. Res omkring, se vad skyttar gör, se hur de skjuter, hur de gör. Prata med skyttar. Sen är det bara att gå därifrån. Lägger man alla pengar man har på första vapnet så blir det inte mycket av den varan. Då blir det mest att man sitter hemma och vårdar sin jättedyra pistol. Mm. Och så är man inte ute på banan och tränar, man är inte ute och tävlar. För det är inte... Det är inte schack. Det är dyrt. Ja. Det är jättedyrt. Ja, då har vi snackat om olika Glock-modellerna. Divisionerna. Jag tänkte vi skulle prata lite om utrustning. Har man en pistol och ska skjuta IPS, då bör man ju rimligtvis ha ett bälte också. Mm. Det är bra. Det är bra. Så här ser mitt bälte ut. Ja. Det är... De flesta bältena har ju en sak gemensamt och det är att det har ett hölster och magghållare. Sen finns det en uppsjö av modeller. Själva bältet som jag kör med, det är ett DA-bälte, Double Alpha Academy. Mm. Det är ett väldigt styvt bälte. Färgen är helt utomordentligt snygg. Det finns ju fler färger. Det finns fler färger. Vissa är snyggare än andra. Hölstret jag kör med är ett instickshölster. Man sticker ner pistolen i hölstret. Och då har man en ganska lång bit man måste dra innan man kan föra fram pistolen till siktlinjen. Fördelen med det är att till skillnad från rena sporthölster där de bara har en låsning i varbyggen är att det finns ju ingen risk att jag tappar den här pistolen när jag till exempel springer. På startsignal då är det första jag gör att jag drar pistolen. Men
om man nu mot all förmodan skulle springa en meter eller sitta på en stol vid start eller något, så kommer inte jag tappa den här pistolen. Den sitter där den sitter. Så det är fördelarna med det här hölstret. Maghållarna, det är bara typiska maghållare. Fyra stycken och en magnet. Magneten har jag för att ibland får man starta vid bord. Då skickar jag på ett mag på magneten. Det går jättefort. Än att man ska leta upp och stoppa ner en maghållare. Så här ser min setup ut. Lite roligt det här, tillägg på det här med magneten är att det här fanns ju aldrig när jag började. Det fanns ingen magnet när han började på 60-talet. Det fanns inte magneter överhuvudtaget tror jag på den tiden. Det var precis efter vi uppfann elden. Nej, men det är så roligt hur utvecklingen, alltså tävlingskonstruktörerna, stationsritarna eller de som bygger stationer hittar på jävelskap för skyttarna. Och skyttarna hittar då på, ja, för att göra det bättre och snabbare. Så det började läggas ut utrustning eller vapen och magasin på olika pallar och bänkar och tunnor och grejer. Ja, då bygger folk magneter för att det går fortare. Så liksom, vad är nästa grej? Om ni undrar vad jag har bakom ryggen, så är det här Non-Sticky or Tacky Pro Grip. Det är en smet man kletar på händerna för att få bättre grepp på pistolen. Det är ganska bra att ha den om man skjuter Glock som är lite hal och plastig. Speciellt när det blir svettiga händer eller blött eller sådär. För den här blir som sandpapper. Kan inte du visa din setup? Min setup ser ungefär likadan. Lite andra grejer. En snyggare färg bland annat. Det är samma bälte, lite mer reklam på insidan då. För det är jag. Men jag har en Race Master heter den. Jag gillar kortare draget. Jag gillar att den egentligen bara går upp någon centimeter så är den klar då. Sen har jag en annan grej som jag gillar väldigt mycket. Det är att jag vill komma in på greppet mycket snabbare med ringfingret. Så att jag kan styra. Jag kommer i exakt läge om jag går med ringfingret efter kanten, bakkanten på hölstret då, så kommer jag rätt in i greppet. Och det är en skön känsla till första skott att man får samma grepp hela tiden. Får ett bra grepp också direkt. Den har även DAs maghållare. Fyra stycken också. Plus en magnet. Precis samma som Tobbe kör med. Funkar jättebra den här. Jag är nöjd med dem. När man köper rigg. Man behöver inte köpa det dyraste som finns. Man behöver inte köpa det värsta som finns. Lägg ner pengarna på bältet. För styvheten i bältet är jätteviktigt. För det kommer man att märka när man börjar bli bättre. Om det glappar i draget. Så då nyper, för det första nyper pistolen. Och för det andra så får du olika grepp varje gång. Så det är jätteviktigt att det sitter fast. Att hölstret sitter stenhårt. Bältet sitter fast stenhårt på kroppen. Man ska bara inte ha ett så här läderbälte löst hängande, allting bara flänger omkring. Och det är som Tobbe säger, men när man springer omkring, nu har man ju i och för sig dragit pistolen redan från pip, det är ju 99,999% så drar du pistolen. Det är ju jätteovanligt att folk springer 20 meter med en pistol sittandes i hölstret. Det är det första som åker upp. Men magasin, det ser vi ju i varje tävling, folk som springer ut magasin från hållarna. De tappar och sen så letar man så är det borta. Och till slut har man tur så sitter det på sista stället. Men det kostar ju tid. Och har man otur så har man ingenting kvar. Och då är man rökt. Tror mig, jag har sett många som har sprungit surandes, eller svärandes, och letar magasin i stationerna. Och det är inte kul. Så vi rekommenderar att man har ett stift bälte. Vridstift. Jag gillar de här bältena som vi säljer på DAE. De är vidstiva och de håller länge, det är bra kvalitet. Sen som sagt, man behöver ju inte slänga ner hur mycket pengar som helst på sporthölster och sån här grejer. Visst, det kommer man upp i nivå och blir en jätteduktig skytt, då kanske man vill ha lite bättre hölster. Det finns ju alla modeller, det här är ju Double Alpha. Det finns ju Ghost. Det finns ju liksom, det finns jättemånga modeller. Men Det viktigaste är nog att du har ett vridstift bälte och att maghållarna är så stabila så att när du springer så tappar du inte maggen. För det ser man ju som sagt många skyttar gör. Men så är det ju så här också att många skyttar
de går den här långa resan. De börjar köpa ett hölster, så upptäcker de att det här är inget bra, så köper ett nytt, och så köper de ett nytt till och köper ett nytt till, och till slut så hamnar de här borta på en dyrare modell. Mm. Istället för att gå ett rakt streck över, bara köpa en dyr på en gång. Mm. Det första du ska fråga dig själv, det är: vad ska jag göra med den här formen av skytte som jag börjat med nu? Var tänker jag landa någonstans? För liksom, grejerna är redan uppfunna. Det finns jättebra grejer. Mm. Du, fråga skyttar. Åk ut på tävlingar. Titta på andra skyttar. Vad har de, vad har de inte, och hur funkar det? Och köp bra grejer på en gång. Mm. För bra grejer finns redan. Men gå inte den här långa omvägen. För den blir ju 3 gånger så dyr till slut. Ja. Ändå. Vi tänkte prata lite om rengöring. Om man ändå har köpt en Glock och börjat tävla, så tänker man att hur gör man rent Glocken? Vad bör man göra efter varje tävling, och hur ofta ska man göra rent en Glock? Vissa säger att en Glock kan man skjuta hur torr som helst och aldrig göra rent den, och skjuter fortfarande bra. Och det stämmer till viss del, för Glock är en av de driftsäkraste pistolerna som finns. Den här kan man ju skjuta med jord i och smuts, och det spelar liksom ingen roll, det är en Glock, den håller. Men ska man tävla så bör man ju hålla ett visst skick på grejerna. Om inte annat så är det mycket psykiskt också. Ja. Är grejerna rena och fräscha, så känns det ju bättre också faktiskt. Och sen håller de ju länge. De håller ju mycket mycket längre. Underhåller du grejerna så har du ju en längre livslängd på dem. Mm. Faktiskt. Sen är det ju så, rena ytor rör sig lättare. Mm. Det är mindre risk för småstrul och hak och vad nu som kan hända då. Mm. Men det är som du säger, Glocken är ju i stort sett 100% driftsäker. Det är mycket, ska mycket till för att den stannar. Hur ofta bör man göra rent den här? Om du inte alls gillar att göra rent vapen, så bör du inte göra rent den alls egentligen, för den går konstant. Mm. Men bör man göra? Jag gör rent på sen en gång i månaden. Mm. En gång i månaden. Inför tävlingar, inför stora tävlingar gör jag alltid rent, men så ser jag till att skjuta 100 skott kanske. Mm. Efter jag gjort rent inför tävling, mest bara för att se att jag har fått allt att funka. Men en gång i månaden, beroende på hur mycket du skjuter. Var tionde träningspass kanske. Mm. Och det, delarna kommer att hålla länge. Plus att du har ju en försäkring. Du går ju igenom vapnet. Du hittar ju slitageytor. Du hittar ju grejer som kan ha gått sönder. Och det finns ju en regel som säger att gör du rent pangen, då bör du skjuta några skott med en efter rengöringen innan tävling. För att står du där på tävlingen sen på första skott, och sen har du glömt kanske hänga i någonting. Kanske satt det fel, eller det kan ju vara vad som helst. Liksom. Nu går det inte att göra så mycket fel med en Glock. Men man vill ju inte stå där med skägg i brevlådan när signalen går. Mm. Det är lite dumt. Mm. Ja, det var allt vi hade att säga om rengöring och sådär. Och egentligen allt vi hade att säga om Glock just nu faktiskt. Ja. Vi hoppas att den här videon kommer att vara till hjälp för ditt val av Glock, och att du vet hur du ska ta hand om Glocken, hur ofta man ska rengöra, kanske lite en guideline till vad du vill ha för rigg, bälte och hölst och såna här grejer. Jaha, inför den här videon då så hörde jag mig till Niklas, och som sagt, han är ju en helt jävla ökänd galning. Galning inom parentes. Nej, men Niklas Dahl, en känd glockskytt. Så när ni kommer ut och tävlar med era glockar, så kommer ni se honom ränna runt på banan med en Glock i högsta hugg. Förmodligen så kommer ni se honom på prispallen några gånger. Ja, några gånger till ska det bli. Jag har några år kvar. Några år till. Nej, jag kommer hålla på tills det inte går längre. Det är så fruktansvärt roligt. Det är skitkul. Det är nog det roligaste som finns. Mm. Faktiskt. Jag tänkte säga någonting annat, men det passar sig kanske inte här i videon. Men det är jävligt kul. Det är jävligt kul om man får svära. Och den här videon, den lägger jag upp på min YouTube-kanal. Jag heter ju då Tobbe. Kallas för Mr. Aspen eller Aspen. De säger idiot ibland också, men det är Aspen. Jag kommer att länka Niklas YouTube-kanal. Mm. För han har en YouTube där han lägger upp massa snabba videos. Och förhoppningsvis kanske jag kan få ett par klipp och lägga upp i slutet på den här videon. Ja, det finns. Kan ni det se honom ränna runt redan nu innan
alla tävlingar drar igång. Ja, det börjar nu. Nu börjar den här säsongen, det är så jävla skönt. Mm. Äntligen. Mm. Äntligen. Det är stor säsong i år, det är VM i år. Mm. Han drar på VM, jag är lite avundsjuk. Mm. Men så får jag med. Jag nästa tänker år. Inte följa med. Nästa gång. Nästa gång. Nästa gång, då blir det VM. EM om två år. Ja. EM. Ja. Serbien tror jag. Asså, ja, Serbien. Det är fruktansvärt bra bana. Säger de. Jag har aldrig varit där. Men det blir kul. Mm. Men jag länkar lite länkar i beskrivningen på videon. Och så får ni checka in det. Jag kommer även länka lite utrustning. Bälten och hit och dit. Så kan ni ta en titt på det. Sen ses vi nästa video. Ha det bra. Ta det lugnt. Hej.